Natten mellan tisdag och onsdag i förra veckan blev en mardröm för tvåårige Harald Ravelin och hans familj. Något som P4 Skaraborg tidigare har rapporterat om. Haralds förkylningsastma gjorde att han fick svårt att andas. Medicinen hjälpte inte, så föräldrarna ringde efter en ambulans. Harald med familj bor i Skagersvik utanför Gullspång och ambulansen dök inte upp förrän efter 50 minuter, säger mamman. Efter att halva tiden hade gått så ringde de SOS Alarm och först då skickades ambulansen. Sedan tog det alltså ytterligare 25 minuter. Harald fördes till sjukhus där han blev kvar i ett dygn innan familjen kunde åka hem igen. Mamman är förbannad över att ambulansen skickades så sent men hon betonar att hon fick ett gott bemötande från personalen. Enligt SOS Alarms presschef Helena Söderblom är anledningen till dröjsmålet att alla larm får olika prioritering.